Hej. Jag hade tänkt att göra en liten kort repetition om ekvationer. Ekvationer har vi till för att lösa en del problem. Det är ett utmärkt redskap eller verktyg. Men precis som alla andra verktyg eller redskap så behöver man lite träning på det. Och man måste veta grundprinciperna hur det fungerar. Så vi börjar med enkla, jag kommer bara till att ta upp enkla exempel här. Men med enkla exempel, när man kan lösa dem, kan man sen gå vidare. För när man behärskar det så kan man till slut utnyttja det så som det är tänkt. Och då är det ett effektivt verktyg. De ekvationer vi stöter på är ofta, eller jag tror inte vi stöter på andra ekvationer, än att vi bara letar efter tal. Och från början, och även när det är enkla ekvationer, så testar man sig fram, eller man löser det genom att pröva sig fram. Det är en nackdel med det här, det är att det ofta, om det är lite svåra ekvationer, blir ganska mycket testningar man måste gå igenom. Och när man skriver det till någon annan eller som lösningsmodell, så måste man skriva ner på något sätt hur man har testat lösningarna och vilken ordning man har gjort det på något sätt, för att visa att det inte bara är slumpen som har gjort att man har kommit fram till rätt lösning. Den grafiska lösningen är lite det vi har sysslat med eller nosat på nu när vi jobbade med koordinatsystemet. Där vi egentligen har haft funktioner, men ekvationer kan man göra om till funktioner och då göra en värdetabell där man räknar ut x och y, en punkt i ett koordinatsystem, och man gör räknar ut flera punkter i ett koordinatsystem och sen prickar man in eller ritar in en graf. Och ur grafen då så kan man sen hitta en lösning. Och man kan hitta många lösningar till. Men om man bara söker ett tal så hittar man ett tal. Man använder båda ganska ofta. Även senare. Men den metoden man använder för det mesta, det är den allmänna lösningsmetoden. Och vi har gjort det redan. Och här är fyra typer av exempel. Alla de ekvationer vi har haft, det har varit någon av de här typerna eller en kombination av dem. En del svårare med svåra tal och så, som jag sa, en kombination mellan en eller flera. Här till höger har jag bara skrivit hur man allmänt kan skriva till exempel en addition utan att bestämma A eller B. A och B är då tal och C och D är tal. Och de här kursiva bokstäverna är också tal. Och X är då det sökta talet. Nu hade jag tänkt att gå igenom dem. Exempel för exempel och lite principen är det. Grundläggande principen är på något sätt, som jag vill säga det i varje fall, som en våg. Det ska väga lika, det ska vara lika mycket på båda sidor. Det ska väga jämnt. Så om vi nu använder likhetstecknet på något sätt som en våg, så kan vi, den här sidan, vänsterledet ska vara lika med högerledet. Ursäkta. X plus 4 är lika med 10. Vi letar efter tal här, vi vill ha x:et ensamt. För att få x:et ensamt så vill vi bli befriade från den här plus 4 där. Och för att bli av med plus 4 drar vi bort 4. Alltså, på den ena sidan x plus 4 minus 4. Och på den andra sidan 10 och så minus 4. Minus 4 på båda sidorna.
Vi har inte förändrat jämvikten. Vi har gjort lika på båda sidor. Men kvar i vänsterledet här så har vi ett x. Och i högerledet 10 minus 4, det är 6. Nu kan vi testa den här lösningen. Om vi har gjort rätt här så ska det nämligen vara så att den här lösningen, det är ju lösningen till den här ekvationen. Och då måste det stämma. Så 6 plus 4, det är 10. Och det är precis vad den skulle vara. När vi har en subtraktion, minus 3 som här, för att bli av med minus 3 så att x kommer ensamt, så måste vi lägga till 3. Och det måste vi göra, om vi gör det på ena sidan, måste vi göra det på andra sidan också, för att behålla likheten. I vänsterledet då, här till vänster har vi kvar ett x, och i högerledet har vi 13. 10 plus 3 är 13. Vi sätter in den här lösningen i vår ursprungsekvation. 13 minus 3 är lika med 10. Och det är precis vad det skulle vara. På samma sätt gör vi när det är en multiplikation. 2x är lika med 22. För att få 1x på den här sidan måste vi dividera med 2. Vi dividerar med 2 på den sidan och dividerar med 2 i högerledet också. I vänsterledet har vi då kvar ett x. Och i högerledet har vi fått 11. 2 gånger 11 är 22, vilket är lika med 22. Alltså vänsterled är lika med högerled. Sista exemplet. En division. X dividerat med 3 är lika med 6. Det vi letar. Vi söker talet för x. Vi har x tredjedelar. Vi vill ha ett helt x. Vi måste multiplicera med 3. Om vi multiplicerar med 3 på ena sidan, måste vi multiplicera med 3 på andra sidan. Kvar i vänsterledet här då, 3x dividerat med 3, får vi ett x precis som vi ville. Och 3 gånger 60, det är 180. Och vi testar vår lösning. 180 sätter vi in i ursprungsekvationen. 180 delat med 3. Lika med 60. Och det är precis vad det skulle vara. Och det var allt vad jag hade tänkt. Hoppas det var till någon hjälp. Hej då.